Hej och välkomna till Lego Indiana Jones 2, The Adventure Continues. I förhållandet så gjorde jag första banan på den fjärde filmen. Och idag hörni, tänkte jag att fortsätta. Inte på den fjärde filmen, men på den första filmen. Vi ska börja på den alltså, för om ni kommer ihåg i förhållandet så frågade jag en fråga till er. Och då fick ni svara och sådär. Och då valde ni att... Att jag skulle börja då helt enkelt på denna filmen, Raiders of the Lost Ark. Och vad får vi då mer? Vi får Creator Mode, okej, okay, nice. Det är typ, ja, man kan typ göra sin egen barn tror jag. Men yes, vi ska inte fortsätta på Kingdom of the Crystal Skull, utan vi ska börja på den här istället, Raiders of the Lost Ark. Och jag kan säga att jag ville nog också egentligen innerst inne att vi skulle börja på denna. Så det var ju tur att ni också ville det. Men yes, vi kör väl start story då. Så får vi se vad som händer. Jag kan säga att jag har sett den här filmen ett par gånger. Och här är Indiana Jones och hans kompis. Ja, har vi redan hämtat den, eller? Okej, okay, så vi har redan... jag förstår. Vi har redan hämtat den där grejen i djunglen. Som han håller i där då. Så vi ska väl dra till... Marion, eller vad heter hon? Marion? Jag vet inte riktigt hur man uttalar det, men... Wow, shit! Okej, okay, där kom stenen. trevligt. Ja, där kan vi landa, ser det ut som. Alltså, det här var länge sedan, kan jag säga. Det var väldigt länge sedan jag körde här. Jag vet att... Jag kommer ihåg sista gången jag spelade Lego Indiana Jones. Det var nog när jag letsplayade, typ 2016, så... Ja, och sen senaste gången jag spelade Indiana Jones 2. Ja, det vet jag inte ens, alltså. Det måste ha varit ett par år innan Let's Play in på första spelet, antar jag. Men, yes, det var någon som sa att det här var USA, jag vet inte. Det ser inte ut som USA, men Indiana Jones bor nu i USA. Det var nog inte i England, som jag sa. Han bor inte i England, han bor i... Vad var det? Jag kommer inte riktigt ihåg, men han bor i någon stad i USA i alla fall. Men, yes, vi landar mitt i... Havet ser ut som. Intressant. Och nu ska vi se här. Så just nu är vi, vad är vi just nu? Det står inte. Vi har en fackla här. Ja, vi ska in hit. Nu förstår jag. Då gör vi det. Så skillnaden från det här, alltså på det här, alltså om man jämför det här med ettan typ, Indiana Jones 1. Det är att här finns det lite, ja, cutscenes ser lite annorlunda ut. Och ja, här har vi henne. Hon har medaljongen där också. Men skillnaden är att det finns typ så här en overworld här. Du kan gå runt i de olika världarna och det är lite häftigt. Men yes, Indiana Jones kollade på medaljongen. Han ville nog ha den. Wow, monster. Åh nej. Det var bara de två. Vilken noobs. Oh shit. Oh, nej, han tog den. Ah shit. Det var inte bra alltså. Vi får inte låta honom få den. Men, wow! Wow, wow, wow! Han använder magic power. Wow! Han bara dödar dem alltså. Okej. Okay. Så det här minns jag lite nu. När jag tänker efter. Och ja, vi får in, om vi dör ju om vi går in i den tillräckligt länge. Så det ska vi inte göra tänkt. Vi kan bygga någonting här. Aj, det bränner. Byggde en stol. Trevligt. Kan vi inte kasta den på honom eller något? Wow! Easy win. Åh, där fick vi honom. Så himla lätt alltså. Så just nu är vi inne i någon bar typ ish. Och jag vet inte riktigt hur vi ska göra för att få vinna över den här killen, men vi ska nog kunna hitta på något tror jag. Vi kan börja med att ta lite cash här. Det behöver Indiana Jones. Han har lite problem med ekonomin tror jag. Jag vet inte, kanske. Men vi tar lite cash i alla fall. Vi kan smälla lite på pianot också. Intressant. Oh, hej då piano. Vi kan inte ta de här tunnorna. Får väl lite öl eller något kanske. Jag vet inte. Vatten ser ut att vara egentligen. Och shit, förstörde jag det bordet ända därifrån. Weird. Ja, men hur ska vi... Jag menar... jag har kanske en idé förresten. Om vi kastar en sån här på honom. Tjuff. Så ska vi försöka springa upp dit. Och piska honom eller något. Nej, det hinner man. Vi kan inte ens ta oss upp dit nu. Jaha. Jag tror man kunde göra det. Då måste vi hitta på något annat. Och just, vi kan piska grejer också så här. Det är ganska bra. Det är many profit alltså.
Okej, vi kan bygga något här ser ut som. En till stol. Alltså jag har tillräckligt mycket stolar tror jag. Jag tror inte jag behöver mer stolar, men visst, fortsätt med stolar spel. Det är bra. Där uppe är en sån här guldgrej. Jag vet inte om man kanske ska typ så här rikta den mot den, kanske. Möjligtvis. Det skulle ju verka logiskt liksom om det var så, men jag vet inte. Här har vi lite, ja, lite allt möjligt. Wow. Nu får vi mycket pengar här, märker jag. Ett bord här också. Åh, oh, nu kan vi bygga något. Här har vi grejen vi behöver alltså. Jag vill bara inte dö, tänker jag. Det är lite jobbigt. Kom igen. Bra, Marion. Ta hitten för mig. Vi kan bygga lite. Kom igen. Jag vet inte om det är som i första delen av spelet att man kan hoppa högre med tjejer. Ja, det kanske man... Ja, det gör man då. Ja, just det. Jag vet inte varför det är så, men så är det i alla fall. Det är väldigt nära. Vi kommer dö nu. Okej. Kan vi putta den? Nej, det kan vi inte. Sådär. Nu ska vi se. Nu borde det bara vara... Ja, precis. Men vi måste ju förmodligen rikta den åt något håll. Vi riktar den tillbaka mot han. Sådär ja. Easy win. Oh shit, nu kastar han säkert någon dynamit här. Oj då. Boom. Hey, nice. Han förstörde ett metallbord här. Nu kan vi bygga det också då. Fast nu kommer en massa fiender med. Kom hit då, boys. Dö mer. Så ja. Oh shit, vad han skjuter där uppe. Alltså, kan de dö eller? Dö mer. Då fortsätter vi bygga det här. Vi tar lite cash. Why not? True Adventure, nice. Jag vet inte om det är en ganska kort bana det här eller någonting, för vi borde inte få True Adventure så snabbt om det var en lång bana. Nu ska vi se, nu fortsätter vi bygga här. Helst utan att dö. Det gör ont. Kom igen, Indy. Kom igen. Sådär ja. Och så skjuter vi bort den hit. Tjoff. Nu tror jag att vi... Ja, det är nästan... Ah, vänta, vi måste rikta den här också. Då... Eller vänta. Så. Åh, epic! Det är ju Illuminati i triangel, wow. Okej, vad gör jag nu då? Nu ska jag spränga dem mer säkert. Det gäller att man aktar sig här nu. De inte spränga oss. Ja, det hjälpte ju. Wow, shit, han har ju så här automatvapen eller något. Wow. Okej. Eller han har en AK-47 tror jag. Wow, epic! Alltså, jag vill inte ha min piska. Jag vill slå någon. Kom igen. Wow. Vi kan inte ens slå honom. Hur ska vi döda honom då? Ouch. Jag vet inte om vi kan använda någon av deras pistoler kanske som de droppar. Eller vänta, jag har en bättre idé. Vi gör så här bara. Kom igen. Nej men, varför är hon i vägen? Bort med henne. Nu tar vi en pall här. Kom igen. Let's go. Och så kabam. Åh, det funkar. Nice. Kan vi ta hans pistol då kanske? Jag vet inte. Vad är det vi gör så? Nice. Där dog han. Men hur ska vi... Wow. Vänta, vi har något här. Wow. Now we're talking. Wow. Okej, okay, nu har vi det vi behöver alltså. Vänta, nu ska vi bara putta på den igen. Så. Och så puttar vi på den. Då kommer den bara... Tjuff! Där! Wow! Shit alltså. Han blev epically destroyed. Nice. Okej. Okay. Nu är han här nere, nu har han 5 HP. Nu skjuter vi honom. Fire with fire. Ah shit. Boom. Kom igen. Tre hits till. Två till menar jag. En till. Kom igen. Oh, där fick han. Nice. We got him boys. Och där åker medaljongen in dit. I elden. Aj. Det blev lite varmt där. Oh shit. Det kommer börja brinna. Aj. Den måste vara varm. Ja. Hej då. Han stack. Nice. Vi klarar. Fick hon lite vatten på sig med. Okej. Wow. Det ser inte bra ut det här alltså. Vi sticker. Jahopp. Var det hela banan eller? Jag tror att det kanske var det. Vi ska se. Ja, jag tror det. Vi fick Marion. Eller Marion kanske det heter. Sen fick vi inte så mycket mer. Men jag tror det var den... Ja, det var nog den banan liksom. Så i nästa avsnitt så ska vi nog... Oh shit, tjena boys. Så ska vi nog... fortsätta någon annan vart. Inte helt säker, men... Ja, vi får se helt enkelt. Så ja, tack så mycket för att ni kollat. Om ni gillade videon så är det bara att ge en like. Så ses vi i nästa avsnitt. Så ja, hej då!